Jag känner att hjärtat står stilla en stund. Jag bär mig ju åt precis som en tonårstjej. Och han står där ännu och han väntar på mig. Väntar i porten, förklarar sin kärlek. Och trapphuset badar i ljus när han ler. Och allt som han ber om så svarar jag alltid nej. Men han står där. Stop!